Man planerar att riva 4 dammar längs Klamathfloden i Kalifornien. Målet är att återställa en av delstatens inhemska populationer, vandringslaxen. Tillkännagivandet kom i ett utkast till miljökonsekvensbeskrivningen från myndigheten Federal Energy Regulatory Commission. Tillsynsmyndigheten skrev att om man gick vidare med förslaget skulle man maximera fördelarna för laxfisket, som är viktigt för de lokala stammarna, och återställa landskapet till ett mer naturligt tillstånd. Under 2020 kom Oregon och Kalifornien överens om att vara jämbördiga partners i rivningen och ha en ideell organisation kallad Klamath River Renewal Corporation som övervakar projektet. The reservoirs behind the dams store water for hydroelectric generation, but the water warms up in the summer and produces conditions that create bad water quality, namely algae blooms and other conditions that lead to disease and other impaired water quality circumstances. So fish passage is a primary objective and water quality improvements is a secondary objective. That really is why the project is being undertaken. De åldrande dammarna byggdes före de nuvarande miljöbestämmelserna. De halverade den över 400 kilometer långa floden för den vandrande laxen, vars antal därefter sjönk drastiskt. Enligt federal och kalifornisk lag är silverlaxen listad som hotad och deras population har minskat med mellan 52 och 95%. Kungslaxen, som en gång i tiden var den största laxpopulationen i Klamathfloden, har minskat med 98%. How does the decrease in population of the fish affect us as, people or the tribes around them? Yeah, particularly the tribes. Of course, a number of the tribes in the Klamath River Basin are historically salmon dependent. They will describe themselves as river people and salmon people. And we can't overstate the significance of salmon to their way of life. And we've seen degradation of that way of life and that quality of life as a result of the decline of the returning salmon runs over the years. Stammarna är beroende av laxen för sin försörjning och kultur. Kommersiella fiskare och miljövänner har i åratal arbetat för att dammarna ska rivas i en region som redan lider av intensiv torka och minskande vattentillgångar. Under de senaste åren har så många som 90% av de unga laxarna som testats visat sig vara positiva för en sjukdom som sprids när flodflödet är lågt. Det utfärdade uttalandet har banat väg för offentliga utfrågningar om dokumentet innan ett slutgiltigt utkast utfärdas så snart som i sommar. Planen för rivning och återställande av livsmiljöer skulle kosta cirka $500 miljoner. Dammrivningen skulle kunna påbörjas redan nästa år. Det kommer att bli det största dammrivningsprojektet i USAs historia. Now, it's important to understand that these dams serve a single purpose, and that is to produce electricity. They exist for the sole purpose of spinning turbines and generating electricity. They do not store water for agricultural purposes or for industrial or municipal uses, and they're not operated as flood control dams. Även om det finns en del lokalt motstånd, till exempel från de som har sitt vatten kopplat till en grundvattenbrunn, säger Bransom att de kommer att samarbeta med dessa samhällen för att diskutera projektets konsekvenser. Han tror att projektet kommer att få sociala och ekonomiska fördelar. Bransom sa att de arbetar med utformningen för att se till att alla tillsynsmyndigheter kan se hur projektet kommer att utvecklas. De informerar dem också i förväg om de begränsningsåtgärder som de föreslår så att tillsynsmyndigheterna kan behandla deras ansökningar och förbereda tillstånden.